4, 3, 2, 1, kör! Start, 4 höger minus, 4 vänster 30, 5 höger över litet krön 40, 4 vänster plus kinks 60, 4 vänster minus 80. Easy, sen 3 höger minus över krön till 4 vänster plus 30. 5 höger 30, kort 4 höger sten inner. Till 4 vänster minus, till 5 höger plus 50. Passa upp här nu, 5 höger till easy, 2 vänster minus över krön, rund lada, öppnar 40. Easy, 1 höger i vägskäl, sten inner. Till 5 höger 40, 2 vänster plus halv lång över krön, 2 höger före lada, 5 vänster ner 80, 2 vänster plus 150, 3 vänster sten inner 50, 6 höger över krön 40, 2 höger lucka. Öppnar halvlång upp till 2 höger över krön, sten inner 40, 3 vänster minus halvlång 50, 4 höger plus smal 180. Gör de med bra eller? Ja. 6 höger över litet krön 40, 3 vänster 80. Kort 5 höger till 2 vänster plus, till 2 vänster plus 50. 4 höger trångt, 3 vänster till 5 höger mellan lador. Nipet 3 förbi vägskäl, trångt omgående 4 vänster till 6 höger, 200. 6 höger över lite kröp förbi lada, easy 40, 1 höger i vägskäl, 1 höger i vägskäl, dike ytter. Sten inner, höll dig med på vägen. 43 vänster minus, det är lite krön 50, öppen 1 höger, öppen 1 höger 100. 1 vänster easy trång, 1 vänster easy trång, det är lite krön 120. 8 sten, 5 vänster minus 50. 4 höger till krön 100, krön, krön easy 30, 3 vänster minus ner, 3 vänster minus ner, till 4 höger minus, till 4 höger minus easy trång, 5 vänster, till litet krön 40, 1 höger i vägskäl här, smalt, åker med till vägen. Bra Micke, 100, sen 3 vänster minus, 100, 4 höger plus, 5 vänster över krön 80, 4 vänster halvlång nyper 60, 4 höger plus 80, 4 höger minus 40, 4 vänster plus. Till 5 höger 80, 5 vänster över krön 80, dubbelvarning. 6 vänster 60, kort, öppen 1 höger över luft, öppen 1 höger över luft, smalt, smalt. Till sen 3 vänster över krön, trångt, till 5 höger minus 80, 6 vänster 100, 4 höger plus över litet krön vid skylt mål 250. Halli, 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 halli. Bra Micke, nu var det tempo.